komma åt det problem som vi ser, då behöver vi också bli väldigt tydliga och konkreta och mindre fluffiga. Och det är en mängd saker. Frågan är var gränsdragningar går, vad är polisiära saker och vad ska vi göra? Det finns mycket att förtydliga. Så med det yrkar jag återremiss. Och då är nästa talare på talarlistan Marie Lidholm, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack herr ordförande. Från Kristdemokraternas sida vill vi tillsammans med våra tre partialliansklegor också yrka återremiss med ett ganska gediget uppdrag. Vi har ett dokument på 3 sidor med 7 punkter som vi vill få inarbetade i handlingsplanen. Det här är, precis som Martina var inne på, ett oerhört viktigt dokument för den tid vi lever i nu. Och det är inte minst viktigt att vi har en bra koll på vad som gäller här i Haninge lokalt. Det är någonting som vi saknar, vilket Martina också lyfte. Och något som även en forskare vid namn Christer Mattsson som SKL har anlitat, som han har uppmärksammat, att de flesta av Sveriges kommuner saknar en lokal lägesanalys. Och då jobbar man fel. Och det är någonting som vi kristdemokrater också har lyft i andra sammanhang, att vi behöver veta vad det är vi ska jobba med och inte bara vad vi tror vi ska jobba med utifrån nationella aspekter. Utan hur ser det ut här i Haninge, just här, just nu, för att kunna pinpointa och verkligen ha de här riktade insatserna. Och det tycker jag att den här handlingsplanen saknar. Det finns några punkter i den som är riktigt, riktigt bra, och det är kompetensutbildning för anställda. Att vi behöver öka kompetensen förstås generellt i kommunen, hur vi upptäcker, bemöter och hanterar våldsbejakande extremism och när det kan dyka upp. Men i många sammanhang så är handlingsplanen alldeles för generell, och egentligen så finns det flera punkter i den som bara är vårt vardagliga arbete, och då är inte, tycker jag, en handlingsplan för att förebygga och motverka våldsbejakande extremism. Så där behöver den skärpas upp, och jag tycker att man kan hämta mycket god inspiration och kunskap ifrån den nationella strategin som man då kan omsätta efter lokala förhållanden. Vi kan också titta på Köpenhamn och Århus som har tagit fram bra planer och har jobbat med stor framgång i sitt arbete för att motverka och förhindra att unga män och kvinnor radikaliseras på olika sätt. Så med det så yrkar vi från Kristdemokraternas sida som sagt en återremiss för att förvaltningen ska få uppdraget att förändra handlingsplanen i enlighet med skrivelsen från trepartialliansens 7 punkter och att den här lokala nulägesbeskrivningen av våldsbejakande extremism har infogat handlingsplanen så att vi har ett tydligt utgångsläge. Ställer jag, har det kommit yrkande på återremiss, och då ställer jag frågan till fullmäktige, ska vi pröva om ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde och om ärendet ska återremitteras först, och är det så att det blir återremiss i mitt förslag att vi stryker resten av talarordningen, för då kommer ju ärendet behandlas vid ett senare tillfälle. Kan vi handla på det sättet? Svaret är ja. Och då finns det ett yrkande på återremiss från Martina Mossberg, Moderaterna, och Marie Lidholm, Kristdemokraterna, alltså ställer dem mot varandra. Frågan fullmäktige. Fullmäktiges mening att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde. Ja. Är det fullmäktiges mening att ärendet ska återremitteras? Ja. Finner jag att fullmäktige beslutat att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde? Votering. Voteringar begär och ska genomföras. Ursäkta, men jag måste ta ordet för jag har begärt det redan sedan. Nej, ni får inte prata här. Det är bara ledamöterna som får yttra sig så här. Om åhöraren sätter sig ner och är tyst så går det bra för åhöraren att vara kvar i lokalen. Annars får jag be er lämna fullmäktigesalen. För jag har bett sedan december 5 minuter. Då får jag lämna er, be er att lämna fullmäktigesalen om ni inte kan vara. Om att vi försöker bygga ut folkstämpel som det finns. Inte ett enda stämpel i hela Sverige. För Sveriges urfolk. Vi har en väktare på väg för att avvisa. Vi har redan två rättar sig kyrkor efter presidiets muslimer i Jordbro, men Jordbro är urfolks kultplats. Och jag ber lämna fullmäktigesalen. Detta är
ett forum för de som är folkvalda i kommunen. Övriga åhörare får vara tysta eller också lämna fullmäktigesalen. Och vi vill inte vara extrema, men när ni inte ger oss ordet. Kan ni lämna, ni får inte ordet, det är folkvalda extremism. Som får ordet. Men du är inte folkvald. Jo, det är jag. Jag är folkvald av folken. Vi har bett ordet sedan december och bara tillbaka ut. Och jag måste få svar när jag kommer att få ordet för att företräda Jordbros, Haninges, Sveriges och Östersjöregionens urfolk. Utvisar du henne nu eller? Ja, jag har sagt till flera gånger så att... Men kan ni säga när vi kan prata med er? Eftersom hon inte lyder presidiet för det här, så får väktas till att ni stoppar ju demokrati själva. Avvisa det här orosmomentet från... Välkommen. Men kan ni säga när jag kan tala med er? När kan vi mötas? För ni är en sån självtillräcklig cirkus här. Som alla är anställda av ett utländskt bolag. Så kommer det. Som är registrerat på Tunds... Jo, med DNB. Kom, kolla det. Ja. Dansk och Red Street. Haninge kommun är registrerade. Du får gå nu. Kom. Typiskt, en arab ska ta mig ut. Men hur länge ska vi ha det så här? Gå ut själv, säg mig det. Vi håller på att dö. Och ni vill inte ens prata med oss. Vilket oförskämt alltså. Det är oförskämt att mörda människor av er egen ätt. Att ta ifrån oss barn och vi har inte hållit att ur sammanträdet till vidare. Kom nu. Men vänta, jag ska nej, ta mig. Nej, nu går du. Vad är det? Där skjort på mig. Skicka in alla tidningar man inte vill för sig. Har ni hennes grejer? För det är hennes grejer. Tar du allting? Ja. Jag filmar. Vi filmar, stäng av. Fortsätt att filma. Vi måste stänga av.